Hej allihopa och välkomna till en ny video med mig Dogge. Nu är det en godnattvideo slash kvällsvideo. Jag är inte så trött, men ja, jag ska inte snart sova och så. Ni ser att jag ligger under täcket och jag... Som vanligt. För nu är det kväll. Ni kan få se hur klockan är. Och det är min fula bild. Nej, skojar bara. Klockan där. Ja. Jag hoppas ni såg det, för jag vet inte. Nej, jag ska ladda upp den här efter nu när jag har sagt godnatt till er. Och som vanligt hoppas jag att ni sover gott som vanligt och så. Ja, det är en godnattvideo slash kvällsvideo i typ, fast det inte är kväll. Fast det är typ natt nu. Nattvideo slash en godnattvideo slash kvällsvideo. Yes. Ja. Allt vi kan säga, vi ses imorgon som vanligt. Natt gillar, natt kommentera, natt på Maria. Ses vi imorgon i nästa video. God natt och så gott och hej då.